Välkommen till Vattenfall Forsmark. Här inne jobbar drygt 800 personer med säkerhet. Ja, det har jag klart. Forsmark är ett av tre svenska kärnkraftverk i drift, det senaste som byggts. Hälften av all el som används i Sverige kommer från landets kärnkraftverk. Kontrollrummet är kraftverkets hjärna. Härifrån styrs hela processen. I kontrollrummet jobbar alltid minst 8 personer, dygnet runt, varje dag i veckan, 365 dagar om året. För att få jobba som chef för ett skiftlag krävs minst 10 års erfarenhet av kontrollrumsarbete. Alla operatörer övar ett par gånger om året i en exakt kopia av kontrollrummet, en simulator, där de tränas att hantera både normala och onormala situationer. Precis som piloterna vid flyget. I ett kärnkraftverk är säkerheten en grundförutsättning för att man ska kunna producera. Det finns flera av varandra oberoende säkerhetssystem och barriärer för att förhindra att något allvarligt inträffar. Säkerhetssystemen och barriärerna gör att det finns breda marginaler även om någon människa skulle göra fel. Att rutiner och processer följs övervakas noga både internt och av myndigheterna Statens kärnkraftsinspektion, SKI, och Statens strålskyddsinstitut, SSI. Internationella atomenergiorganet, IAEA, övervakar att vi hanterar det radioaktiva bränslet rätt. Områden på kärnkraftverket där radioaktiviteten kan vara förhöjd övervakas extra noggrant. Genom att kontrollera kemin i vattnet i reaktorsystemen kan vi på ett mycket tidigt stadium upptäcka förändringar som skulle kunna leda till problem i framtiden. Det laboratorieteknikerna letar efter är till exempel utfällningar av salter som kan leda till korrosion och förekomsten av radioaktiva partiklar som är ett tecken på att ett bränsleelement kan vara skadat. Vattnet här måste vara rent. Renare än kranvatten och till och med renare än destillerat vatten. Ordning och reda är A och O i allt säkerhetsarbete. På kärnkraftverket måste det vara rent. Avfall sorteras och tas om hand på miljömässigt bästa sätt. Personsäkerheten är också viktig. Alla som är inne på områden där radioaktiviteten kan vara förhöjd bär instrument som ser till att man inte utsätts för skadliga stråldoser. När man lämnar området kontrolleras man noga, både med och utan skyddskläder, för att inga radioaktiva partiklar ska följa med ut. 2, 1, 0. Vänd om, mätning av ryggsida. 3, 2, 1, 0. Ej kontaminerad. Placera fötterna. 3, 2, 1. Tack så mycket. Ner. Passera igenom. Kontakta oss om du vill veta mer.